Vad tagen man blir. Det står författare där. Jag fick lära mig att man får, det ska stå företagare. Jag har bara skrivit en bok och man måste ha skrivit tre för att få vara författare. Har jag hört sägas? Men det är lite tagen efter den här historien. Men vi ska snabbt slänga oss in i nästa debatt. Ni har kanske sett temana här uppe. Och vi ska nu prata om inkludering. Och jag är väldigt glad för att vi kallar det för det. I programmet så står det bland annat att en hållbar plats är en plats där man lyckas fullt ut med integrering. Och vi pratar jättemycket om integrering idag. Och jag tycker att det är ett sånt svårt ord. Det är inte svårt att säga och så, men det är svårt att känna vad integrering är. Då tycker jag att inkludering är ett mycket lättare ord att prata om, för då lägger man fokus på vad jag kan göra. Jag vet vad inkludering är. Jag älskar inkludering. Det är gemenskap. Mina vänner kallar mig Camilla, ska ni redan gå Wagner? Och det säger någonting, för man trivs ju alltid bäst i en stor flock. Så nu ska vi prata med några människor som är världsmästare på just inkludering. Så välkommen upp nästa panel. Kom upp allihopa så ska jag presentera er när ni är på plats. Ni får en applåd på vägen. Hej, slå er ner i soffan. Hej. Hejsan. Då ska vi se, vi har Claes Olsson, biträdande generaldirektör för Arbetsförmedlingen. Katarzyna Wikström, kommunchef Norsjö kommun. Och Torstein Bratvold, Umeåbygdens flyktingmottagning. Välkomna. Tack. Vad tänkte ni på Kristinas berättelse? Det var en fantastiskt gripande historia. Man tänker att man är gynnad och att Kristina också är gynnad på sätt och vis. Men också att fattigdom inte bara är elände. Jag uppfattar att det fanns mycket trygghet och kärlek också i hennes uppväxt. Jag tyckte den var lärorik på många sätt på det sättet. Så vad tänkte du, Katarzyna? Jag tar med mig definitivt det här med att vi uppfattar saker olika. Och det kanske inte är så lätt som vi tror att komma till Sverige. Bara för att vi tror att snö är snö så kanske inte uppfattas som snö. Jag tror att det är något man får ha med sig hela tiden. Vi har detaljer, vi har små saker som vi har för oss som kan uppfattas som väldigt annorlunda. Torsten, du har hört hennes berättelse tidigare. Ja. Och jag känner igen väldigt mycket i den vardagen jag befinner mig i nu. På det asylboendet som jag driver i Umeå så har vi 47 barn som kommer till en helt ny värld. Med massor med utmaningar som de ska gå igenom för att komma in i vårt samhälle. Vad spännande. Vi kommer tillbaka till det. Jag tänkte att du, Claes, kan bara berätta. Du berättade om en forskningsrapport som där du hade, man ser samband mellan tolerans och inkludering och tillväxt. Kan du berätta om det? Jag tänkte bara att förutsättningarna för inkludering och integration i Västerbotten borde vara ganska bra. Mm. Västerbotten är ju Sveriges bästa län när det gäller socialt kapital enligt de relativt få men ändå vetenskapliga mätningar som har gjorts. Det finns en hög grad av tillit mellan människor i Västerbotten. Ni har de högsta värdena i hela Sverige. Också förmodligen en hög grad av tolerans, och kombinationen av tolerans och tillit är ju det som har ett starkt samband med en regions utveckling, men förmodligen också med hur väl man lyckas ta emot och integrera andra människor i samhället. Så att det borde gå bra för Västerbotten på det här området, tänker jag. Och Sverige ligger i ett internationellt perspektiv också rätt bra på de här siffrorna man mäter, så att vi borde vara bra på att ta emot andra människor. Bara för att förtydliga, socialt kapital, det är alltså tolerans och... Ja, man brukar mäta det med tillit och tolerans, och framförallt tilliten är liksom någorlunda lätt att mäta. Man frågar folk hur stor tillit har du till människor i gemen, alltså folk som du inte känner, inte de man känner, utan litar du på folk i största allmänhet? Och där ligger Sverige ganska högt och Västerbotten ligger högst i Sverige. Bra början på den här diskussionen, eller det tycker jag är värt en applåd. Katarzyna... Mm. När vi talades vid så var du fylld av energi, för du hade just varit och besökt asylboende i Norsjö. Precis, vi har ett tillfälligt asylboende med 30 personer som vi upprättade nu i höstas. Och som startades upp i december. Så då var jag förbi för att se, jag har varit där en gång tidigare, men för att se hur det går, hur de tänker, vad personalen tycker, vad tycker de som bor där, vad kan vi göra bättre, vad kan vi göra annorlunda. Och det som slog mig, det är ju
viljan och positiviteten, vad man ville åstadkomma. Det hade bara gått en månad, många av dem pratade svenska, och jag frågade hur gör ni, hur har det här gått till? Då satt de med appar, de satt med hörlurar och lyssnade på YouTube-klipp och lärde sig svenska själva, de här personerna, vilket är helt fantastiskt. Och det andra som slog mig, det är att Det här är ju en möjlighet förstås, att man tar för sig och att man läser själv. Men vi hämmar ju detta, eftersom vi tillåter inte, eller vi har en regel som Mikael Damberg pratade om att vi har inte SFI förrän man har fått positivt besked om att få stanna i Sverige. Som då tar ungefär ett år eller mer. Alltså under ett år eller mer får människor vara i ingenting. Om de inte själva tar initiativ. Och med tanke på att det kommer 100 000 personer till Sverige varje år, så kan man ju se som 100 000 bortkastade integrationsår varje år, vilket är anmärkningsvärt. Ja, det låter ju uppenbarligen som ett slöseri. Vi borde kunna göra bättre, tänker jag. Det är tur att det var så utbyggt bredband i Västerbotten då, så att de kan ladda ner de här apparna. Det var det första vi såg till att fanns på boendet. Ja. Toppen. Torsten, du driver ditt boende på ett annorlunda sätt, helt ideellt. Ja, det är ett företag, och då är det också så att ett företag måste ju gå med vinst, för annars så går vi med förluster och då får vi lägga ner. Men vi har valt att använda alla de 319 kronor som vi får av Migrationsverket per dygn för att leverera en säng och mat, att använda överskottet till att skapa integration. Så från dag ett hos oss så har vi undervisning i svenska. Vi har undervisning i samhällsorientering. Vi har kontinuerliga aktiviteter så man har någonting att fylla sitt dygn med hela tiden. Så ni väntar inte helt enkelt på det här året? Nej, och det kommer ju inte ta ett år nu. Det kommer kanske ta två år. Och på två år så tror vi att då blir man förstörd som människa. Utan någonstans måste man ju komma igång direkt. Precis som Mikael Damberg pratade tidigare, det är bråttom nu. Men vi har ju inget system för det här. Alltså Sverige har... Vem är ansvarig för integration i Sverige? Tidigare så sa man, ja men vänta till du har fått asyl så kan du få lära dig svenska. Nu har man gett ett antal miljoner till studieförbunden som säger att ja men hjälp nu de som har kommit hit och lära sig svenska. Men studieförbunden är inte förberedda på det här. De bygger på någonting som heter fritt och frivilligt. Och du kan inte säga att det är någon som kommer till Syrien som inte kan någonting om vår kultur att ja men det är fritt och frivilligt. Du måste komma med ett erbjudande och säga att här ska du gå för att du ska få snabbaste vägen in och bli svensk. För det vill allihop bli. De vill lära sig och de har massor med vilja, lust och vill bli integrerade eller vill bli etablerade i vårt samhälle. Och den här lusten blir förstås väldigt utmanad av den här långa tiden. Vi pratade om att det tar ungefär 7 år att få ett jobb som nyanländ svensk. Eller? Någonstans där man tittar på genomsnittstiden. Jag har inte sett de sista mätningarna. Det är inte så himla lätt att mäta. Men det är inte så att ingen kommer jobb förrän efter 7 år. Nej. Det är ett antal människor som kommer jobb ganska snabbt. Och ska man titta på siffrorna totalt sett i Sverige nu, så har ju integrationen i någon mening förbättrats faktiskt under senare år. Invandrares sysselsättningsgrad och arbetskraftsdeltagande har ju ökat under de sista 10 åren. Så att det är inte fullt så nedslående som det kan verka. Vi verkar vara inne i en lite positiv spiral. Men nu kommer det många människor till Sverige och nu blir väntetiderna mycket längre som du säger. Och under ett antal år jobbade Migrationsverket med att få ner anläggningstiderna. Nu kommer de ju öka radikalt och då blir ju den här frågan om passiv väntan verkligen ställd på sin spets. Och det är ju ett stort slöseri med mänskligt kapital att ha en så lång väntan. Det tror jag vi alla är överens om. Och näringsministern pratade ju om att vi måste börja tänka nytt. Och då kanske inte myndigheter, med all respekt, är de mest snabbfotade. Men lokala initiativ kanske kan vara en tillfällig lösning. Mm. Berätta, vad gör man i Norsjö, Katarina? Vi har... vårt Folkets hus hade ett initiativ som jag tyckte var lysande att berätta om. De brukar sända i biolokalen, direkt sända hockey, som kan vara stort.
Och då kostar det 60 kronor att komma in, men nu har de sagt att de som tar med sig en nyanländ person, de kommer in gratis. Så att om man tar med sig en nyanländ person kan man se hockey tillsammans, och då behöver man inte betala för det. Det tycker jag var ett lysande initiativ på just att försöka främja inkludering. För det är också vad vi gör på fritiden som kan vara svårt att på något sätt komma in i för de här personerna som är nya. Det bland annat är ju ett väldigt bra initiativ tycker jag. Verkligen, och ni hade också en skola som började jobba annorlunda. Ja. I våran skola i Bastuträsk där stor andel av barnen kommer från andra, det har man vänt på tänket. Det vanliga är att man brukar ha klasser, förberedelseklasser för barn som är nya. Och så går man i förberedelseklassen och lär sig svenska till en viss nivå, så får man börja i sin vanliga klass. I den här skolan så börjar alla i sin vanliga klass direkt från början. Man förstärker med lärare i klassen, men alla börjar direkt, och så får man gå ifrån vissa timmar för att läsa svenska som andra språk. Vilket gör att också att inkludering blir i klassen, inte integrationsklassen tillhörigheten. Så att det tycker jag, och det har lärarna kommit på själva, och de tycker det fungerar alldeles lysande. Så att vi fortsätter med det. Det finns ett nytänk helt enkelt. Känner du igen det här, Torsten? Ja, det gör jag. Alltså någonstans måste vi måste fundera på vad, när det kommer så många människor hit, och hur vi har hanterat det här tidigare och vad det är vi behöver göra för att det ska bli bra. Alltså det är 2 år sedan nu när vi var 6 stycken personer som satt oss ner och pratade om alltså, hur fungerar integrationen i Sverige och vad skulle man kunna göra för att förbättra den. Jag som har varit företagare i hela mitt liv vill kika på den här processen som tar 7 år. Om du har en process i ett företag som du vill effektivisera, ja, men då börjar du bryta isär den och kika var är det de stora kostnaderna, vad är det tiden går åt till, och så börjar du sakta men säkert att förbättra. Och vi börjar tänka så här att ja, men om det nu skulle vara krig här och vi tog oss till Syrien. När vi kommer till Syrien till gränsen så sätter de oss på en buss och så transporteras vi 15 timmar ut i öknen. När vi kommer dit och så läser vi på skyltarna som står där. Alltså vi begriper ju inte ett ord. Och det språket de pratar där, vi begriper ingenting av det heller. Men någonstans vet ju jag att jag bär på massa med kunskaper och erfarenhet. Och jag har faktiskt lyckats att ta mig dit och komma ifrån kriget. Hur skulle man då ta vara på den kunskapen jag har? Hur ska man då hitta saker så att jag sakta men säkert och effektivt tar mig dit så att jag kan ge samhället det jag vill ge? Så var det vi började tänka. Och jag tror att vi måste börja tänka där allihop. Idag är det som sagt Migrationsverket som är ansvarig för en människa som kommer hit. Men de har inget ansvar för integration överhuvudtaget. När man väl får asyl så är det ju Arbetsförmedlingen som tar över ansvaret. Men det är kanske 2 år dit. Hur är det med kommunen? Vilket ansvar har kommunen för integration? Vilket ansvar har staten för integration som helhet? Vi måste börja tänka om och vi måste göra det här mycket, mycket bättre än vad vi gör idag. Du har en egen personlig motivation. Ja, alltså jag är präglad av det här hela mitt liv. För min mamma är polsk judinna som togs till fånga som 16-åring i Lodzin i Polen. Och satt inspärrad i koncentrationsläger under hela sin ungdomstid. Fram till 1945 då hon satt i Bergen-Belsen och blev räddad av de vita bussarna. Hon fick inte asyl i Sverige. Därför polacker fick, eller judar fick inte asyl. Utan de fick äta upp sig, bli friska och sen skulle de ut ur landet. Och jag läste en ledare i veckan nu för några dagar sedan, kanske andra som läste det också. Man införde ID-kontroll före kriget för att inte släppa in judarna i Sverige. Och vi ser det här händer igen nu. Så någonstans har det här präglat mig hela mitt liv, och nu har jag ju möjlighet, för nu är jag ju pensionär. Nu kan jag engagera mig i annat än att berika mig själv med pengar. Och det här är oerhört berikande. Jag har närmare 180 personer som bor hos oss. Fantastiska människor. Och det är med värme och kärlek jag går dit varje dag, och jag får så fantastiskt mycket tillbaka, ska jag säga. Nu har ni Arbetsförmedlingen här. Det är ju bara en myndighet som är bidrar till det här. Ni har de här etableringsprogrammen som ska vara i 2 år ungefär. Men vad skulle ni vilja önska
Har du några önskemål från myndigheterna? Ja, jag har massor. Först och främst så är det ju naturligtvis det här att få komma igång med svenska på en gång som skulle vara, det ligger inte på ert bord, men att komma igång med svenska direkt som ett krav till och med skulle vara, det, man skulle vinna ett integrationsår, det skulle inte ta, det skulle, era etableringsreform skulle ta 3 år med samma tid, men man skulle åstadkomma mycket mer. Men kanske i så fall att man har insatser även under tiden innan man har fått asyl. Det skulle vara fantastiskt att komma i arbete. De här människorna som jag träffade, för de sa till mig, det blir inget bra det här. Vi spelar pingis och vi spelar kort hela dagen. Vi vill jobba en timme, är bättre än ingenting. Och det var både hantverkare och människor som har drivit egna firmer i sitt hemland. Så att det finns massor med kompetens, men de är som förvisade till att sitta stilla och inte göra någonting vettigt under tiden de väntar på asyl. Så att önskelistan skulle fyllas i så fall av integrationsinsatser under asyltiden. Du hade också önskat om myndighet bättre, ja, samverkan. Ja, jag håller med dig helt och hållet. Det kan inte vara så ansvaret. Här är mitt ansvar, vi är arbetsförmedling, här är mitt ansvar i kommunen och så vidare. Vi måste se bredare än så. För att vi har ett gemensamt ansvar och det kan inte vara så att vi väntar på varandra eller att vi stänger dörren för att här är utanför mitt ansvar. Utan vi måste samverka. Ett exempel på saker som skulle kunna förbättras, som i och för sig hör till Skatteverket. För att få ID-kort, vi har pratat med våran integrationsperson och han sa så här till mig. För att få ID-kort i Västerbotten så kan man bara åka som nyanländ till Umeå eller Luleå. För det är bara de skattekontoren som utfärdar de här ID-korten. Vilket gör att hela inlandet, även om det är skattekontor på andra ställen, så går det inte att åka dit. Så att jag skulle vilja se lösningar, kan man ju inte göra på varje polisstation, få utfärda ID-kort. Det ska vara oerhört mycket lättare. Inte sätta hinder, utan se lösningar, möjligheter, myndigheter emellan skulle jag vilja önska. Det finns helt enkelt även på detaljnivå massa, ja, förenklingsmöjligheter. Jag tänker också, för nu kommer de här människorna, och ni behöver ju, om vi ska välja de här människorna. Alltså vi behöver ju så många människor vi kan få till Västerbotten. Hur får vi dem att stanna? Vi måste ha ett erbjudande. Mm. Det som myndigheterna skulle göra, det är ju det som vi gör själva idag med den vinsten vi kan göra från pengarna vi får från Migrationsverket. Förutom utbildning så gör vi en kompetensinventering och en erfarenhetsinventering. Alltså någon typ av meritförteckning. Vad har man för kunskaper och erfarenheter, formella och informella? Och sen så vet du ju att, ja, men vad krävs för att du ska kunna få ett jobb här? Och vilka behov kommer att finnas här? Och sen måste vi matcha det här. Du får ju en gapanalys av det här på något sätt. Att, ja, men det här har du, dit vill du. Vad behövs på den här resan? Och det måste ju ha ett erbjudande. Vill du bli undersköterska? Ja, men här är din resa. Du ska få svenska, du ska få samhällsorientering. Du ska få den utbildning som behövs för att du ska få det här. Och sen måste vi ha boende när de väl får sin asyl, så att de stannar hos oss. Och återigen, formulera ett erbjudande så att vi får dem att stanna. Då kommer de att tillföra vårt samhälle precis det vi vill. Men Erik pratade mycket om att det hänger lite på kvinnorna också. Hur regionen växer, och i alla fall i Norsjö så är alla i ert boende män. Mm. Det blir ju en väldigt konstig kurva demografiskt. Nu är det ju så att det är tillfälligt boende åt Migrationsverket, så att de här personerna kommer inte stanna, utan de kommer komma till de ordinarie asylboenden. Så att de kommer inte bli kvar i Nordsjö. Däremot så har vi många ensamkommande flyktingbarn. Majoriteten är ju män eller pojkar där, vilket faktiskt syns i vår demografikurva. Så att absolut, det är, om det är möjligt så önskar vi fler kvinnor. Vi får hitta på något innovativt för att locka kvinnorna till Västerbotten helt enkelt. Vi har ju också många män hos oss, även om vi har väldigt många familjer som bor hos oss också. Och många av de männen som jag har lärt känna, de har ju kvar sin familj hemma. Alltså det är ju så att man har inte haft råd eller möjlighet att åka hela familjen. Och då är det ofta mannen som åker. Och så fort, de vill ju inget heller än att familjen ska komma med. Och då har vi med, då kommer ju frun. Så det kommer, ja. Helt enkelt. Det finns hopp för demografiska kurvan i regionen. Ja. Västerbotten.